Inte Romeo söker folk. Men så var det oturande dagen för att elen hade försvunnit så portarna gick inte skuld i skuld. Så fick jag använda det gamla systemet med en sån här kätting och dra igen portarna. Och det gjorde de. Så när vi då kört in där och han stod där på att dra igen porten. Vi skrek, stäng, det är så kallt. Och så hörde han det krasch och så vann han sen och tittade. Då hade den bil kört ner i Europa. Ja, han gick fram och sa, hur gick det här till som jag spör inte mig, så jag vet inte. Ja, men du har en spegel där borta du kan se. Och bara en spegel där, sa han. Jag trodde det var den som kom i möte, ja.